Jag tycker att in med Rydströms tränare och in med Bojan. Det verkar vara på gång alltså. Enligt rykten, vet du vad det är? Rykten, ja, de sa ju Axén. Snackade om att Rydström har ringt Sam Larsson. Ja, och sagt att om jag blir tränare, kan du vara kvar och spela på till? Det var någon jävla lallare som påstår att Seb ska förlänga och att Nabbe inte får förlängt. Ja, jag såg det också. Jag tycker fan inte Nabbe... Men jag tycker han ska få gå tyvärr. Han är ju bra, men han är ju så jävla skadad med mig. Den frågan är så att han har en grym lön också. Och vi ska ha kvar, han måste han fan gå ner i lön. Alltså. Vilka ska mer bort? Då? Lustig lägger nog av, tror jag. Ja, tyvärr. Alternativt att man har han kvar. Och då ska man låter han vara någon bänk. Pärtan lämnar. Pärtan lämnar. Nej. Sen har Buddo har utgående kontrakt också. Men då kan vi ha en ung tupp på bänk. Men vänta, vilka ska bort i laget då? Nordfäll ska vara kvar. Milo ska vara kvar. Mm. 81 ska vi försöka vara kvar. Ja. Det blir tufft. Sotte tycker jag vi ska kasta. Mm. Nej, jag tyckte ändå, jag har varit mot Sotte, men jag tycker Degen var en av få som visade upp vilja. Liksom, han är så jävla ojämn. Så... Jag vill hellre ge Collins och Timo en chans nästa säsong. Men han är jävligt dyr och han är inte tillräckligt bra för att starta varje match. Annars ska han vara bort, tyvärr. Men det ska vi försöka vara kvar. Mm. Han är grym. Bilal kommer nog säljas. Bilal tycker jag fan vi ska sälja nu när han ändå... är lite, kan vi få lite deg, för han är inte bra med oss. Han ska bort, du är. Sen har vi... Nej, det är han jag vill att vi ska ha kvar, typ bygga runt, alltså. Han tror jag kan bli en ny, inte Pärtan, men ändå han är kvar såhär. Han kan vara såhär kämparspelare som typ Johan Lundberg. Ja, men var kvar i såhär 3 år ändå. Ja, men han får gärna vara kvar. Sen har vi ju... Ajari tappar vi nog. Ajari får vi gärna ha kvar, gillar hans. Han ska vara kvar. Men jag tror att Ajari säljs. Ja, tyvärr. Brorsan, vi får upp brorsan istället. Viktor Andersson tycker jag ser intressant ut. Sen om Strandegård kan... Om man kan bygga upp lite jävla muskler, så absolut. Larsson. Larsson tycker jag ska köra sista. Han kör nog 1 år till. Ja. Sen har vi på Utsack. Ja, han kastar det långt. Alltså. Han slänger dit. Tyvärr. Sen har vi Acke. Ja, han är bra bredd. Tänk att byta ut 81 mot Björnström. Jag tycker Björnström är bra bättre i positionsspelet. Ja. Sen kan inte jag... Sen har vi på topp där. Jugestam, Nabbe, Ryka, Kibioka. Nabbe, Kibioka. Ta Kibioka bara slänger iväg. Slänger ut skiten. Stefanelli ryktas ju att någon är intresserad av. Det är inte så kul. Men han vill jag ha kvar. Ja. Och så tar vi in... Ja, Till är kvar till sommaren eftersom jag slår. Till är kvar. Jag kommer behöva en bra ytter. Möjligen en mittback. Och sen kommer vi behöva ersättare till Bilal som går direkt in i elva. Ja. Fas. Och så kommer vi kanske behöva någon back till. Jag tror jag vill ha som anfallspar nästa säsong. Tydje och Robin. Robin. Quaison. Ja. Jag tror det drar något år till tyvärr. Ja, jag tror 2024. Men vet du, Goitom och KAK. Ja, men KAK, ja, det vore faktiskt fint samarbete. KAK snabbt och Gudetti. Jag köpte dem i ett AIK-karriärläge. De var grymma tillsammans. Jävla. Det var fan roligt att köra med. Ja. Så det är det jag tycker. Om vi följer någon mittfält i Allsvenskan, vem vill du ha? I annat lag. Ja. Den som är bäst. Så säga om sämre lag. Vilka lag ska det vara då? Ja, men inte de här stora. Inte Bayern, Malmö, Djurgården, Häcken. Göteborg. Norrköping kan vi fan hämta ifrån. Jag gillar fan, han är ju Värnamo. Och vad håller de på med era jävla... Vad heter han? Älvsborg räknas upp bra också. Ja, de har ganska bra. Så tar jag gärna Karlén i Degerfors. Han är grym. Eller Gravius. Degerfors har några godbitar alltså. Mm, faktiskt, precis. Men Karlén känns så jävla bonde. Alltså han känns som en bonde. Han är bra. Ja, han är bra, men han är inte en AIK-kille så sett. Det är ju Gravius. Ja, det där. Han har ju lite hjärta på sig. Ja, men en av någon där ifrån Degerfors. Ja, han är vänsterfotad också. Ja. Det är fint. Sen tänkte du ska ersätta Bilal liksom. Ja.